Vad har du gjort där? Mot Detroit 98. 50 stygn. Ja, jag fick ju se 100 stygn i ansiktet. Du, jag täckte skottkäken av på tre ställen. Rob Blake, han crosscheckade mig över rebena så jag bröt tre stycken. Ja, löjligt. Jag har tre på ena sidan, men jag bröt tre på andra också. Plus att jag fick hjärnskakning och punkterade en lunga. Känn på den. Fasthållen har kärna här. 334 stygn, ett brutet ben, 2 veckor i koma. Peter Forsberg, Gretzky, kom från Kahol och började mosa mig.